Välkommen hit, Jeanette Steyer, som är dietist. Ja. Vad betyder en sån här kvinna i en skolmatsbespisning? Ja, det är ju jätteviktigt. Mm. Om alla barn får det här från början, glädje med mat och bra miljö att äta i. Och det betyder mycket. Man lägger grunderna redan där. Mm. Absolut. Nu, vi ska ju prata kalorier. Jag vet inte hur mycket man tänker på sånt när man jobbar med skolmat och sådär. Alltså det finns ju planeringsmodeller hur kosten och maten ska se ut även i skolor. Och för att det ska ligga på rätt nivå om man väljer rätt livsmedel. Mm. Barn kräver ju ganska mycket energi i förhållande till deras kroppsvikt. Mm. Så det är ju en liten annan. Det ska hålla länge också. Det ska hålla en lång länge. Skoldag. Precis, vad bra val där i näringsämnen också. Så att det är viktigt. Mm. Du, vad är kalorier? Ja, detta roliga ämne, kalorier. Kalorier är ju ett mått på hur mycket energi mat innehåller. Precis som bränsle, alltså innehåll, det är också en slags energi. Och ett mått, precis som vi mäter längd i meter och centimeter, så mäter vi matens innehåll av energi i kalorier. Så därför är det ju ett uttryck för det. Mm. Och kan ju användas på många sätt för att ha koll, till exempel inom sjukvården. Hur mycket energi behöver en person som inte kan äta själv, till exempel. Då finns det ju vissa, vi har ju formler för hur mycket energi man behöver. Mm. Så att man på ett ungefär kan veta det. Mm. Och sen kan man ju använda det då även själv för att ha lite koll på hur mycket man får i sig. Och lära sig lite om liksom, vad innehåller maten egentligen. För ibland kan man bli lite lurad av, man tror att det är bra, men det kan innehålla väldigt mycket kalorier. Mm. Och det kan ju vara bra ibland. Det beror på var man befinner sig någonstans. Vad är bra och dåliga kalorier då? Alltså man säger generellt bra kalorier är väl de som bra bränsle som innehåller mycket näring också. Alltså man tänker det här vitaminer, mineraler, det som vi hör mycket om. För det är skillnad på energi och näring. Det är lite två olika saker. För mat kan ju vara energifattig men väldigt näringsrik, till exempel grönsaker. Mm. Det är inte så mycket energi eller så mycket kalorier, men det är mycket näring. Och så har vi andra skalan då, änden av skalan, det är ju godis eller smågodis. Väldigt mycket energi men ingen näring överhuvudtaget. Mm. Tomma kalorier. Ja, precis. Men du, hur mycket kalorier då behöver man få i sig på en dag? Jag antar att det är olika. Det är precis. Det är ju allt ifrån då man, kvinna, ålder, precis. Hur aktiv man är. Och det bästa sättet att veta själv då, det är ju att är man viktstabil, då är man ju energibalans. Då är det plus minus noll på kontot. Så det blir ju ett kvitto för oss att hålla reda på att vi får i oss för lite eller för mycket energi. Mm. Men du, hur ska man då veta det här lite grann? Jag vet att det finns en sån här app man kan kolla. Precis. Alltså det här med att räkna kalorier, det är ju kanske inget man ska gå och göra hela livet, för det är ju inte särskilt roligt. Nej. Men vill man ha lite koll så kan man ju testa i en vecka att registrera i just en sån här. Det finns appar och på nätet olika matdagböcker där man kan registrera vad man äter. Så får man lite koll så här. Ja, men aha, så här ser det ut. Och äter jag det här, då blir det väldigt mycket energi en dag. Och liksom hitta saker som ger bra mättnad. Tycker du att de är bra, de här apparna? Ja, jag tycker faktiskt att de är det. Mm. Jag tycker att jag använder det mycket i mitt arbete med patienter när man vill gå ner i vikt. Att det är en bra början att bli lite medveten om hur det faktiskt ser ut för just den personen. Men är det inte någon risk med att hålla på att räkna kalorier? Man kan bli för fixerad? Jo. Alltså som jag säger, det är inget man ska hålla på med hela livet, utan jag tänker mer för de människor som känner att jag vill ha lite bättre koll eller kanske inte förstår, tycker att man äter bra. Idag har jag bara ätit en wrap och en kaffe till lunch till exempel. Mm. Och så tänker man, det var inte så mycket. Men om man lägger in en sån i kalorier så ser man att det blir på ett annat sätt. Men nej, jag tycker inte att man ska hålla på med det hela livet. Nej. Eller, men du, vad är det vi har framför oss på bordet här? Ja, lite olika exempel har vi tagit fram. En måltid här med kycklingfilé, potatis stekt i ugnen och ganska mycket grönsaker på tallriken. Om man försöker där halva delen grönsaker och en lätt crème fraîche-sås. Och då landar den där måltiden någonstans strax över 500 kalorier, vilket kan vara ganska lagom lunch eller middag för en kvinna i vår ålder, kanske man ska säga. För en kvinna i min ålder känns det där väldigt mycket. Ja, men det kanske också beror på att det är ganska mycket grönsaker.
på den. Ja. Sen kan man ju, alltså, vill man ta bort lite potatis, kanske lite kan mer ta bort protein. Lite potatis. Ja, det kanske jag också skulle göra om jag skulle äta det. Ja. Men det kan vara en middag ungefär. Runt 500 kalorier. Sen har du den här då, som jag sa, det här, att man går och tar en macka, en wraps och en kaffelatte. Då kan det springa iväg och bli 700-800 kalorier, liksom ganska mycket på en sån måltid. Det springer iväg snabbt. Och sen har vi lite andra roliga saker här, om man till exempel då tänker här, det här som går lite grann bara i farten. Ja. Att man tar den där lilla chokladbollen och då är den ungefär 200 kalorier. Det här är inte ens en hel chokladboll, 200 kalorier, några godisbitar. Men man samtidigt kan få ganska mycket annat för pengarna, eller på att säga, men för kalorierna. Liksom knäckemackor med ett magert pålägg, grönsak, keso med lite nötter och torkad frukt. Och då kanske man tänker att ja, men då väljer jag bort de där mackorna så äter jag lite sånt där. Fast då försvinner ju mycket. Här finns ju lite näring och lite protein och precis. Grejer. Precis. Ja, och det är för man tycker man ska spara sig ibland, att man inte ska äta mellanmål så mycket då. Och så blir det såna där istället för att man blir så hungrig så att man inte orkar fram till middagen. Då är det bättre att ta de där mackorna. Och när man tränar då behöver man ju kanske lite extra energi naturligtvis. Men då är de där apparna bra kanske. Ja. Då fyller man ju i då antar jag. Mm. Och det märker man ju också. Man brukar ju när man börjar träna man brukar känna sig mera hungrig. Och det är ju naturligt. Ska det finnas något att göra av och man vill bygga lite och kanske bygga lite muskler så behöver man ju extra energi. Ja. Så är det.